Då. Nej. Jag tar detta bollet här. Nej, nu går det bort. Nej! Förlåt. Men i alla fall, det stora som händer den här kvällen. Titta här! Oj! Fader förlåt dem, de vet inte vad de gör. Varmt välkomna till Ekeryds kyrka. Eftersom vi i år inte kommer att kunna fira några gudstjänster i våra kyrkor och därmed inte kunna bjuda in barnen till himlaliv, så har ju du, Vera, lovat att berätta om påsken. Och vi väljer därför att kalla denna serie för Vera berättar om påsken. Ja, jag har ju sagt att du har ju blivit duktigare och ja, riktigt bra på det här med att prata om teologi och prata om Jesus. Så att, ja, precis, ja, precis. Teolog tycker jag du... Teologen, ja. Vera. Ja. Så jag lämnar väl över till dig då. Varsågod. Ja, tack så mycket. Ja, då så ska vi ta det här med påsken. Och då... Ja, du kan sätta dig där så du inte är i vägen så länge. Ska jag? Ja, det kan du. Menar du? På stolen där. Ja, men det är ju din stol. Jag vet, men du får ta den där. Ta den så länge bara. Ja, okej. Okay. Så du klarar detta? Ja, jag kör lite här, förstår du. Du. Ibland är du lite otydlig, menar jag. Så det är bättre att jag tar det här ordentligt. Bara så. Ja, okej. Okay. Ja. Okej, okay, jag sätter mig här. Ja! Påsken, den börjar ju på palmsöndagen. Och då är det ju Jesus som kommer till Jerusalem. Han kommer då inridandes på... Ja, han kommer in... Ett ögonblick. Nej, men... Ja, här. Han kommer inridandes på en åsna. Gå lite sakta här. Vänta. Så. Elisabeth, varför är det en åsna som han rider på? Ja, Vera, det står ju faktiskt så i berättelsen i Bibeln att Jesus kom inridande i Jerusalem på en åsna. Jag tänker så här, Vera, att han ville ju inte vara sån där kung som det förväntades, utan han var ju en enkel man som kom till Jerusalem utan vapen, och han kom ju med fred och med kärlek. Han var en annan sorts ledare. Han var en alternativ kung, kan man säga. Ja, en alternativ kung. Så han var ett enkelt djur, en åsna. Ja, så enkelt vet jag precis som det är. Nej, jag klungar dig. Men jag hade ju valt en stor, fin häst eller någonting annat. Men det är det en häst, åsna rider han på här. Då ska vi se. Då. Nej, jag vet inte. Om jag tar detta hållet här. Nu går det bra. Nej! Förlåt. Åsnan är trött. Så, nu kommer Jesus här på väg in i Jerusalem som är kung. Folkets jubel. Vad är folkets jubel? Här kommer. Hosianna, Davids son! Hosianna! Hosianna, Davids son! Nej, stopp. Elisabeth, det var Jesus. Hosianna Davidsson är inte här, utan det är Jesus Kristus. Varför står du och skriker på detta viset? Vera, nu har vi missuppfattat det lite grann. Självklart är det ju Jesus som rider in i Jerusalem. Ja, jo, men Hosianna, det ropade folket för, det betyder att rädda oss. Och Davids son, det kommer utav att Jesus föddes ju i Davids stad Betlehem. Ja, så det kommer därifrån. Så jag är Davids son? Ja, precis. Kan man säga, i rakt nedstigande led. Ja, jaha. Så Hosianna, det betyder ju rädda oss, Jesus. Ditt välkomstrop, väldigt positivt. Åh, trevligt. Men exakt vad ska jag rädda dem ifrån? Ja. Du ska rädda dem från romarna. Det var, ja, romarna bestämde i Jerusalem och i hela Palestina. Så att folket ville bli räddade från den makten. Så att Jesus kommer ju med frihet, befrielse och med kärlek. Och med en åsna. Ja, vi går vidare. Varsågoda och börja igen. Hosianna, Davids son! Hosianna! Och Jesus! Hosianna! Han kommer in
i Jerusalem, som den anspråkslösa konung han är, på sin åsna. Tack så mycket, det var bra. Så, tjoff! Åsnan, hej då, åsnan. Det. Ja, det var mäktigt att komma in här som en kung. Men nu är han ju, vad ska han göra nu? Jo, men detta är ju palmsöndagen, Vera. Det är därför de viftar med det. Ja, med palmblad. Ja, palmblad. Och de bredde ju ett mantla på vägen också för att han var en kung. För att hylla honom. Ja, detta är ju söndagen som inleder påskveckan som vi kallar stilla veckan. Just det, stilla veckan. Stilla och tyst och lugnt ska det vara då, stilla veckan. Mm. Det är lite sorgligt nämligen, du vet ju. Det börjar ju då i fest och kalas. Ja, sorgligt är det. Jag tänker det är Jesus här, han kom. Han är Guds son. Ja, jo. Vet han vad som ska hända här nu? Mm. Lärjungarna visste inte vad som skulle hända, alltså hans vänner. Och ingen annan heller riktigt. Men eftersom han är Guds son så vet han om vad som kommer att hända på fredag. Mm. Det är ju inte, alltså det är ju svårt då. Hur känns det här nu? Det är ju jubel och glang och föreställning. Och... Har du tänkt på att det känns ungefär som en popidol? Ena dagen så är man hyllad och bara hosianna, halleluja, och man tycker att det är fantastiskt. Ja, du vet någon sån som kan hålla. Och sen helt plötsligt så tycker någon att den är botten och då buar de. Det är det som händer på fredag. Mm. Just, ja, jag vet ju detta, men alltså hur känns det för stackars Jesus? Det är nog... Det är inte blandade det. Känslor. Det är blandat. Hur kändes det för dig då, Vera? Du var ju Jesus här på åsnan. Oh ja, men jag tyckte ju det kändes riktigt bra alltså. Men jag fattar ju inte lika bra som Jesus. Det är ju tydligt. Nej, men idag är det ju... De hyllar ju honom som kung. Ja, så är det ju. För folket har ju väntat så länge på Messias, på kungen som ska komma och befria dem. Och det är Jesus. Och det, men det kändes ju. Jag kände det. Ja. Att det kändes bra. Ja. Men nu är jag då i Jerusalem. Mm. Och nu ska jag... samla mina kompisar för vi ska fira påsk ju. Ja. Den judiska påsken, för Jesus han var jude. Ja, precis. Så det ska han göra och det är ett stort kalas. Ja, det är på torsdag. Skärtorsdagen, det är då kalaset är. Precis, det är då det är kalas. Det. Ja. Men det berättar vi inte nu, utan det tar vi sen. Nu kan du jobba på att samla ihop alla vännerna. Ja, precis. Det är ett strängt arbete. Ja. Men jag börjar med det nu då. Ja, du vet hur många de är? Ja, de är 12 stycken. 12 stycken kompisar, lärjungarna. Ja, det är bra att sätta på. Ja, precis. Och chili. Ja, chili.